podden i samarbete med Sanoma Utbildning. Välkomna till ett nytt avsnitt av podden Och välkommen säger jag också till dagens gäst, Robin Smith. Tackar. Robin, du arbetar som gymnasielärare men är också ämnesbanare i svenska för Lärarnas Riksförbund. Och Det är kring några av dina spaningar som vi ska prata idag. Men vi börjar med att du får kort berätta lite om vem du är. Ja, gymnasielärare sedan snart 20 år. Jag började hösten 2000. Då knallade in på en skola som heter Viktor Rydberg, Odenplan. Och sen har jag blivit kvar. Men... 2007 så började jag också engagera mig fackligt och det är ju de rollerna kan man säga som kombineras i att vara ämnesbanare. Och du undervisar i svenska och i engelska? va? Ja, precis och som en del av svenskan så är jag också retorik. Då. Ja. Och vad händer i dina klassrum just nu då? Kan du ge något exempel på vad ni jobbar med? Ja, det är ganska mycket retorik faktiskt just ja. nu. Eleverna i svenska 1 håller på och förbereder sina första presentationer i kursen. De jobbar med kända skandalkonstverk kan man säga. Som de ska presentera. Vad hände? Och hur gick diskussionen efteråt? Sen kommer vi att skriva argumenterande texter på andra sidan om jullovet. Och då ska de ta ställning också. Nå något exempel på skandalkonstverk som de... Ja, vi har ju Makode Lindes tårta på Moderna Museet till exempel. Mm. Vi har Saga Berlin och eh, den här Polen i Hägersten som hon ja. dekorerade eller klottrade ner. Det. Beroende på hur man ser ja. på saken. Ja. Lars Wilks dyker naturligtvis upp. Vi har Dan Park som precis har eh, blivit dömd till fängelse igen för sin gatukonst. Bland annat. Spännande. Och så är du då, precis som du sa här, och som vi sa inledningsvis, ämnesspanare. Och ja. för de som inte vet vad det innebär, vad, vad, ja, vad gör man när man är ämnesspanare? Ja, just det. Precis. Och, och, och varför är det Lärarnas riksförbund som har ämnesspanare kan man fråga sig. Många associerar ju facket med arbetsrättsliga tvister, med villkorsfrågor, försäkringsfrågor och så. Men man kan säga att facket är ju dels en, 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 en arbetstagarorganisation, i viss bemärkelse så är det också lite grann som ett skrå. Alltså en organisation som värnar om, om hantverket i yrket, om, om professionsfrågorna. Och där kommer ju ämnesbanorna in i den rollen. Att försöka utveckla vår praktik och bygga den på ja, den gamla dängan forskning och beprövad erfarenhet. Och det är det vi försöker göra. Mm. Och Vi ska ju prata om några av dina spaningar idag, men om man vill följa dig och ta del lite mer kontinuerligt av dina spaningar, var vänder man sig då? Då hittar man dem enkelt på lrbloggar.se robinsmith Och där ligger de allihopa i sin prakt. <laughs> Bra, då har vi nämnt det. Där ligger de ju precis. Och de här blogginläggen, eh, det är ju mycket konkreta lektionsupplägg som du delar med dig av. Ja, det är tanken med det hela att det ska vara väldigt handfasta tips som man kan omsätta i klassrummet. Sen är det lite grann svårt att hålla sig till det, mm. alltid. Man vill ibland säga någonting om vad det innebär att vara lärare eller säga någonting om skolan som helhet. Men huvudfokus ska vara på, på lektionstips helt enkelt. Precis. Så det är framförallt lektionstips, men det varvas också med mer allmänna reflektioner. Kring läraryrket i stort? Ja, ja. Det, ibland så, så känns det som jag har någonting att säga och då, då vill mm. jag passa på. Ja. <laughs> och jag tänkte, när jag läser din blogg och tänker kring det här så på något sätt är ju alla lärare i någon form sina egna spanare. Alltså man försöker hålla sig lite uppdaterad kring vad som händer i, i ämnet och vad mm. som skrivs. Det kan vara lättare sagt än gjort ibland att hinna med det. Men man, lite forskningsmässigt försöker man så, såklart hålla sig ajour med det. Ja. Eh, och man samlar material till sin undervisning, man läser texter liksom, i tidningar, man läser någon ny bok som man blir intresserad av, och man ser en dokumentär, har en podcast eller vad det kan vara. Mm. Eh, liksom, hur går du tillväga då? Hur, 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 eh, var får du inspiration ifrån och hur hittar du liksom, innehållet? Nu tänker både till dig som lärare men också när du samlar material till din blogg. Mm, just det. Ja, men Jag håller helt med. Lärare är ju som jägare och samlare på något vis. Min första mentor när jag var lärare, han hette Ernest, han sa beg, borrow or steal. Mm. Så det var hans tips. Jag tror att det är precis så att om vi som är lärare och verkligen liksom går in för vårt jobb och älskar vårt jobb. Vi är liksom alltid på spaning. Alla böcker man ser när man går på pocket shop eller akademibokhandeln, alla teaterbesök, alla filmer, allting liksom går in i det där. Men utöver det så finns det ju Idag så många olika källor, att man nästan, alltså Det är svåra ju att sortera i mm, allihopa. Precis. Men vi har ju eh, Skolvärlden, tidningen innehåller mycket matnyttigt tycker jag. Vi har eh, Skolporten som webbsajt. Vi har även Lärarförbundets pedagogiska magasinet. Eh, vi har tidningen 360. Och sen finns det ju också alla de här olika Facebookgrupperna, eh, Big Five, pedagogiska bloggar föreningen och så. Mm. Det är nästan omöjligt att det inte liksom bombarderas av spännande intryck. Som mm. man behöver liksom införliva med sin egen berättelse på något sätt. Mm. Ja, Precis, det finns mycket. Det gäller att ha tiden och sålla lite. Mm. Och de pedagogiska trenderna är ju ganska starka idag. Mm. Så helt plötsligt så dyker det upp någon ny Ja, kan nästan känna som frälsningslära, mm. alltså den här senaste trenden som vi alla måste haka på. Och, så vidare. Mm. och då måste man ju försöka förhålla sig till den. Och inflyva det i sin undervisning. Och det är väl det jag ofta skriver om, hur, hur kan man göra det här? Vara öppen för utveckling, men samtidigt respekt för läraryrket, hantverket, traditionen. Så. Just det, bra! Och Det har varit en bra övergång till att då vi ska prata lite mer konkret om din, några spaningar. Ja. Eh, och inför det här samtalet så bad jag dig då att välja ut några spaningar som du själv vill lyfta fram lite extra. Och då valde du ut fyra stycken. Ja, just det. Ja, jag tänkte mm. att de stod lite grann för olika sätt att skriva den där bloggen på. Ja, Jättebra. Eh, och ja, Jag tänker att vi helt enkelt går igenom dem en efter en. Och börjar då med den första som eh, handlar om att vi behöver träna oss i att ta fel. Ja, just det. Ja, kan du kort berätta vad, är, vad, vad den här spaningen handlar om? Ja, alltså, den har väl sin grund i, i kan man säga en trend eller ett fenomen då, som, som ju i... i kölvattnet av att Trump blev vald till president i USA så kommer intresset för alltså, alternativa fakta när man tittar på den gräsrotskampanjen där eller trollkampanjen kanske man också kan kalla den för ibland, det beror på lite grann hur man tänker kring det mm. hela. Och alternativa fakta som ju var ett uttryck som myntades av hans presschef, tror jag, strax efter att han hade tillträtt. Så... Alltså vår förmåga att vara källkritiska på ett konstruktivt sätt. Och, och en del i det var ju att viralgranskaren startade och så vidare. Och det, och det, um, frågan ställdes hur, kom, hur ska skolan förhålla sig till detta nya medieklimat? Och så, och vi är ju inte immuna mot det i Sverige heller. Um, diverse hemsidor och tidningar och så. Um, som vi behöver förhålla oss mycket, mycket kritiska till för att inte låta oss vilseledas. Um, men, Någonstans i det där så, så handlar ju också det om att fostra individer som är kritiska mot sig själva, alltså mot den egna sanningen, den egna uppfattningen. Och där tänker jag att skolan skulle kunna ha en viktig roll och att det finns en trend i skolan där det blir viktigt att kortsiktigt prestera hela tiden. Och där man kan känna att man hela tiden, alltså eftersom varje uppgift gäller så mycket, varje uppgift är liksom en, en chans, en möjlighet att nå det här betyget eller resultatet som hägrar. Så, så investerar man extremt mycket i att ha rätt. Och kanske låser sig för möjligheten till utveckling eller möjligheten till andra perspektiv. Eller så. Och där tror jag att både elever och lärare har hamnat i det lite grann. Att man, vi pratar väldigt mycket om det här som heter konfirmationsbias eller bekräftelse Alltså vår förmåga att på något sätt ta till oss forskning eller signaler eller se sådana som bekräftar världen så som vi vill att den ska vara. Nämligen att vi är framgångsrika. Mm. Och stöter bort sådant som inte är Ja, men precis. Mm. Liksom så. Och där behöver vi hitta strukturer för det. Um, och där fanns det en, ett program där som jag har länkat till i bloggen. en Vetenskapsstudion tror jag det heter. Så diskuterar Åsa Wickfors som skrev den här uppmärksammade boken om alternativa fakta, och diskuterar med professor Arne Järrik som är eh, historieprofessor om jag minns rätt. Och han pratar om hur vi inom eh, högskola och universitetsväsendet har strukturer för att bromsa oss själva. Det är därför vi har opponenter för att se till att vi inte själva har fallit offer för Konformationsbias eller så. Och hela tiden han pratar om dubbelblinda tester inom vetenskapen. Så att man inte liksom på ett omedvetet plan ska ha sökt den sanning som man är mest bekväm med. Och du är exempel där från skolan, sambedömning till exempel. Som ja. lärare för att inte... Ja. Exakt. Mm. Precis. Om vi som lärare då ska ge våra elever möjligheter att Dels bli uppmärksamma på det här och att öva sig i att så så här, ta sig utanför sin bubbla. Mm. Har du några tankar kring det? Ja, det har jag. Och, och, tankar har jag många, lösningar kanske inte lika många. Mm. Men, tankar räcker är gott. Ja, <laughs> men det tror jag verkligen att det gäller. att, Det är en kulturfråga. Tror mm. jag. Hur ska vi ha det i vårt klassrum? Och jag tror Man måste väldigt medvetet jobba med att, att vända på perspektiven. Att elever får först ge sitt perspektiv på någonting, man ger kamratrespons på det och så vidare. Och man gör det i en miljö där det liksom inte, huvudsaken är inte är att ha rätt. Så här. Och det finns ju en del tankerutiner också. Där man, där man undersöker, om, om man nu går in på Harvard Project Zero, deras hemsida, så finns en hel uppsättning med, med det de kallar för tankerutiner, som är sätt liksom, att förhålla sig till en situation, ett konstverk eller vad det nu kan vara. Och om man använder sig av dem, då kommer man att kunna betrakta ett problem, ett konstverk, en situation som sagt, ur, ur väldigt många perspektiv. Och en tankerutin som är övergripande är I used to think, but now I think. Mm. som man kan använda i slutet på ett moment. Mm. Um, och att man, man ser så att säga, undervisningen som ett slags sökande efter en, inte nödvändigtvis ny sanning, men en, en, en djupare sanning. <laughs> och samtidigt uh, att man hela tiden försöker öppna upp för att det som, det som är en sanning just nu, måste kunna få förändras längre fram. Mm. Um, men det, det, det kräver ju, det är inget som man kan göra på, på en kvartsövning övning eller någonting. Utan det är liksom en slags mindset som man måste försöka arbeta in. Tror jag. Och ha med sig hela tiden <clears throat> i sin undervisning? Ja, man får inte lägga upp, upp undervisningen tror jag, så att det, det är viktigt att eleven i varje läge gör Nej. rätt, hela tiden svarar rätt. Och Utan man måste tillåtas att någonstans omvärdera. Mm. Vad bra! Spaning ett helt enkelt. Eh, arbeta med fler perspektiv. Undvika att eh, fastna i uppgiftskonstruktion som går ut på att befästa mm. sanningar. Kan man säga så? Ja, snarare så undersöka kanske ja. än att befästa. Ja. Ja, just det. Fint! Då tar vi din andra spaning. Mm. Som är då mer av karaktären konkret lektionstips. Ja, och det handlar om undervisning kring romantiken. Ja, just det. Mm. Berätta. Ja, <laughs> eh, Den har sin grund i en artikel från eh, DT, tror jag att det är, från början. Eh, Dalarnas Tidning, har jag minns rätt. Det handlar om Aron, 6 eller sju år, som är, eh, har gått på Solskolan där och lärt sig en massa om hur man ska förhålla sig till naturen. Men den här pojken, han har ju så livlig fantasi, så den gör motstånd mot alla försök att liksom utbilda honom, att liksom upplysningsmässigt informera honom. Och man kan väldigt tydligt märka i intervjun med Aron, att det som man har försökt lära ut honom har liksom omvandlats och blivit till en egen berättelse. En fantasifull berättelse. Ett tips som han berättar om, till exempel, är att om man möter en björn, då ska de, och de vill kramas, då är det bara att attackera mm. dem. Fästingar ska man inte prata med, de fattar, de fattar ingenting. Inte, och så, ja. Men myrorna? De myrorna, är, de, de med om, med. De målvisar, ja, de kan man prata med. Ja, precis. Så. Och, och det är nästan den mysigaste delen, det är att sista frågan är, har du lärt dig allt det här på, på solskolan? Ja, en del, men ganska mycket jag kom på själv. Så. Ja. <laughs> och det där tycker jag är en den artikeln ger en väldigt bra ingång i, i diskussionen kring alltså, skiftet mellan upplysning och romantik. Uh, man kan koppla till Rousseau uh, naturligtvis. Uh, Emil om uppfostran, om bonden och vilden. Och, så. Uh, och den här lilla fantastiskt söta killen i poliströja som, som, som uh, ger sig ut i skogen med en kompass och säger att det vita pekar mot kallt. Mm. Vi går däråt. Nu går vi mot det röda, men det kan ta tid innan det blir varmt. Ja. <laughs> Så. Så den använder du då? Du läser den, eller dina elever får läsa den som en ingång till att sen fördjupa sig i romantiken eller läsa kanske skönlitterära texter från romantiken? Ja. Jag tror det, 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 det handlar om att liksom förflytta sig till en plats där man är, alltså College pratar ju om the, ”the willing suspension of disbelief”, liksom där allt är möjligt. Mm. Och, och i Arons värld så är ju allting mm. möjligt. <laughs> och, då, och, då, och då kommer vi dit. Och så knyter den an till så, så, så många olika romantiska teman också, så att det är väldigt lätt att koppla den även till eh, dikter av ja. Vad tycker dina elever om artikeln? Hur du läser? Den. Det är bäst att de gillar den annars. Ja. <laughs> Nej, men, men, min erfarenhet är det att, att gymnasieelever absolut inte är för unga för att bli nostalgiska över barndomen. Nej. Nej. Utan de flesta av oss börjar redan där någonstans. Bli tillräckligt gamla för att känna att någonting har gått förlorat på vägen. Att vi har liksom i kraft med att vi blir äldre så blir vi klokare, blir starkare, kanske vackrare. Mm. <laughs> men, men det finns något fantasifullt och oskyldigt som, som har gått förlorat. Och det är ju en, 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 kan man säga, en, en, en väldigt kraftfull drivkraft i, i, i romantiken. Just det. Känslan av att vi har tappat något naturligt mm. som vi behöver återerövra. Mm. Och det, det talar till eleverna i min erfarenhet. Mm. Just det. Så här använder du den, det blir en introduktion till arbetet med en epok till exempel. Ja, ja, ja. Eller bryggan mellan två epoker. Ja. Litteraturhistoriska epoker kan ju vara rätt abstrakta. Mm. Blir det här ett sätt också att på ett tydligt och konkret sätt utifrån något slags nutid sätta fingret på? Ja, just det. Att det, det. Det är ju någonting som jag ofta försöker göra. De här epokerna som, som i viss mån i efterhandskonstruktioner. Ja. Ibland så är man ju väldigt medveten om man håller på som här Wordsworth och Coleridge skriver förordet till Lyrical Ballad så vet de ju att de är romantiker mm. någonstans. Men, men i, andra hand, eller i andra fall så har vi liksom i efterhand lagt de här epokerna som en slags raster mm. över det som har varit. Så. Men i mångt och mycket så representerar de ju som olika sidor hos människor, olika perspektiv på verkligheten också. Vi har eh, romantiken inom oss, vi har så alltså, Vi behöver ha ett samhälle, vi behöver ha en framstegstro, men vi måste också få utlopp för de andra delarna. Mm. Och så, och ibland så vill vi bara bli realister och se nyktert på saker och mm. ting. Och andra gånger så vill vi engagera oss i sociala frågor och verkligen liksom sätta fingret på det. och Då blir vi naturalister. Där. Mm. Uh, så så uh, att försöka skapa den här kopplingen mellan ursprungsepoken och hur vi lever idag, se på livet idag. Mm. Det är ju en strävan som jag har och där är ju Aron en, en sån länk då, mellan nu och då. kan man säga. Precis, just det. Bra, kul! Läs om Aron helt enkelt. Och, ja, jag läste texten och det är en fantastisk charmig text måste man säga. Otroligt! Ja. Mm. Som någon skrev i kommentarerna så var det det är spännande att höra av sig till honom idag. Ja. För den har ju några år på nacken så han, han borde ju vara kring 20 nu eller någonting sånt där tror jag. Äh, om jag har räknat rätt, kanske äldre ändå. Ja. Ja. Och vill man läsa den här artikeln så, finns, så länkar du till den i, i ditt blogginlägg. Ja, precis. Ja. Mm. Den heter Låt Aron 6 år göra eleverna till romantiker. Ja, tror jag. det stämmer nog. Precis. Mm. Någonting sånt. Mm. Vad fint! Då tar vi spaning nummer tre. Och då beskriver du ett ämnesövergripande arbete kring Hiroshima-bombningen och hur du arbetar med dina två ämnen, mm. i svenska och engelska. Just det, det stämmer. Och i det här, du berättar hur du introducerar det här då med temat kan man säga i engelska respektive svenska. Ja, Jag hade förmånen då att, att under det året jobba med elever i både svenska och engelska ja. sent upp i åldrarna och kände att de var mogna för det här. Samtidigt var det eh, 70-årsminnesdagen efter eh, Hiroshima-bomben Och eh, så läste jag i tidningen, det här var ju innan Trump blev vald, eh, och om, om några uttalanden han hade gjort kring kärnvapenarsenalen och dess användning och känner att Nej, men det här nu har det gått 70 år och, och kanske är det så att vi, vi börjar glömma. Mm. Um, och I viss mening så, så tänker jag att uh, jag som 70-talist växte ju upp med en enorm medvetenhet mm. om, om uh, det destruktiva i kärnvapen uh, medan dagens ungdomar kanske har nog med sin klimatångest. Uh, mm. Och det är inte för att spä på den ytterligare, men jag tror att vi, vi människor tjänar på att minnas det som har varit för att kunna vara lite klokare i framtiden. Så Det, det var liksom det som ledde till att jag ville göra det här ganska ambitiösa upplägget. Mm. Hur länge jobbade du? du? Två, tre veckor skriver du här för mig i ditt inlägg, alltså tog hela projektet? Ja, ja. Det, det, det tog två, tre veckor, precis det stämmer. Ja. Det. Mm. Och sen har jag utvecklat det lite grann, för det som hände sen Uh, förra året var ju att Ican ja. um, fick fredspriset då, för mm. sitt arbete mot uh, um, kärnvapen i världen. Och uh, en av de personer som finns med i det här och i det här upplägget som en uh, hörförståelseövning är uh, uh, Setsuko Thurlow som är överlevare av en, en, en hibakusha. Um, hon flyttade till Kanada och, och därför pratar väldigt bra engelska så att det, det lämpar sig. Inte perfekt men, men tillräckligt mm. bra för, för en hörövning. Uh, hon mottog det här priset. Um, tillsammans med ICANNs grundare. Um, och höll tal i Oslo där hon pratade om, om kärnvapnen som Not a necessary evil but the ultimate evil. Och när man hör hennes berättelse om vad hon såg den dagen um, så då är det lätt att hålla med henne. Mm. Väldigt starkt, precis. Och om man tänker då på hur du jobbade i svenskämnet. Mm. Eh, kan du säga någonting om hur du upp det där, hur du kickade igång det, så att säga, en introduktionslektion kanske framför allt? Ja, precis. Alltså jag tänker att väldigt mycket av liksom själva kunskapsinhämtningen kring vad som skedde och vittnesmålen och så, där finns det ju ganska mycket material på engelska och bland annat då en novella av John Hershey som var reporter i Japan strax efter bomben, så att säga, och när man egentligen inte visste vad som hade hänt och samlade ihop det här och den publicerades sen i New York Times och finns gratis och så, så att den, den är väldigt bra att använda. Så man får en... en det bygger på, på verkliga människor, de här, ska jag säga, witness accounts, sex stycken karaktärer, om jag minns rätt. Men i svenskan så vill jag att man skulle mer undersöka då kanske de, de moraliska implikationerna av det hela och, och de moraliska problemen. Truman, som ju sen blev hedersdoktor vid Cambridge, tror jag, kan ha varit Oxford, någon av dem. Mm. Uh, han sig av enorma protester där, uh, bland annat från en, en kvinna som hette Elizabeth Anscombe, um, som uh, ville göra motstånd mot den här konsekvensetiken. alltså. Som, som man i mångt och mycket använder för att försvara det här. att Vi släpper bomben här nu för att avsluta kriget. och eh, Visst, väldigt många människor kommer att, deras liv kommer att gå förlorade. Men vi måste väga det mot alla de andra liv som, som vi räddar. Mm. Och Hon tillsammans med en kvinna som heter Philippa Foot utvecklade sen dygdetiken. Och har bland annat det här berömda Trolley problem. Som handlar om om man tänker sig att det finns en förgrening i ett järnvägsspår. och Längs med varje förgrening så arbetar det människor. Det är sex stycken längs med det ena spåret och tre längs med det andra. Och man ser att här kommer en skenande vagn full av kol. och Man har inte möjlighet att ropa till de här arbetarna men man har möjlighet. Den är på väg just nu mot det spår där det finns sex stycken arbetare som absolut kommer att dö. Det, det kan man räkna ut. Men man har möjlighet att växla över så att den kommer in på spåret där det bara finns tre arbetare. Vad gör man? Mm. Och sen finns det flera olika varianter på det här. Och det hon försöker göra är att liksom utmana den här föreställningen om att det är en enkel matematisk kalkyl detta. Att gripa in och själv alltså driva en utveckling som leder till att andra människor skadas. Och hon gör väl också, förlåt om jag flikar in, men hon gör väl också ett annat. Om man har motsvarande att det finns en, en stad med en sheriff. Just och det. så är det en, någon typ av terrorgrupp. Eller någon, någon har tagit i alla fall ett antal pers fem personer som gisslan. Mm. Och de ställer kravet att sheriffen måste hänga en oskyldig, en person som är helt oskyldig. Då kommer gisslan att frisläppas. Mm. Som ett slags parallell, så att säga parallellt moraliskt dilemma. Mm jämfört med det som du beskriver då. Ja, och Det de vill visa på där är naturligtvis att, att uh, om man använder, om använder, tillämpar sig av en, en krass konsekvensetik så kan man lätt bli gisslantagen mm. av andra människor. Uh, och dygdetiken fokuserar väldigt mycket liksom, på den person som handlar. Då. Mm. Mm. Och också det att, de menar också att i det här skerifffallet, där det blir lite för många, det, det blir annorlunda för många därför där finns en tydligare avsikt, ja. sheriffen kommer att avsiktligen döda en människa. Ja, just det. För det Exakt. I det här med spårvagnen så är det mer att man, man, förutser, man, ja. man förutser att några kommer dö hur jag gör. Men mm. det är inte min avsikt att döda någon. Precis. Det finns faktiskt också ett annat ett extremt krasst scenario mm. på The Trolley Problem, som, är, som kallas för The Fat Man on the Bridge. Man har möjlighet att, att, att stoppa liksom hela den här no, vagnen framför one. genom att knuffa ner då en väldigt stor och tjock man ja. <laughs> på spåret. Och då vet man med säkerhet så kommer han ju då naturligtvis att dö, men eh, båda det här spåret med, med tre arbetare och sex arbetare, de klarar sig. Och det Så. blir också en skillnad med jag, det för de flesta? Att, ja. att, att då plötsligt, alltså rädda tre, ja. eller rädda sex för att tre ska dö. Då kanske man känner att man har inget val, men knuffa ner den mannen. Då blir det någon mer starkare avsikt. Ja, precis. Ja. Och de här tre scenarierna är ju liksom egentligen kan man säga, ökningar av identiteten. Alltså, många människor som säger att jo, men jag skulle nog växla om. Mm. Ja, skulle har svårare mm. att knuffa ner mannen och skulle absolut inte som sheriffer kunna tänka sig att, att, att liksom hänga en oskyldig man. Nej. Uh. Så det här, de här exemplen mm. fick dina elever det finns, fundera på? Ja, det finns ett, ett, ett väldigt fint avsnitt av Filosofiska rummet där man får um, lyssna på det, man får vrida och vända på det, här, försöka applicera det på några enkla situationer och så. Och sen har jag skapat ett, ett, ett fiktivt scenario då som säkerligen har eh, några brister jag inte tänkt på, men jag försökt att göra det så, så neutralt som möjligt, där, där eleverna ställs inför ett sånt här problem som, som skulle kunna ha varit skapat av Foot. Eh, är så Och Jag vill att de då ska ta ställning i den frågan och eh, vara rådgivare till presidenten i ett visst land. Mm. Skriva en rapport. Så här ska du, så här ska mm. du gå till väga för att eh, och när de har gjort det sen, när de har tagit ställning på svenskan, så kommer vi tillbaka till engelskan och så återbesöker vi um, säga, historien där. Och, tänker, och då kan man ställa just den här frågan, I used to think, but now I think. Mm. Har något förändrats i sättet du ser på um, historiken kring Hiroshima-bomben? Mm. det. Och dina elever i svenska fick också skriva, du sa rapporten, fick de också någon, någon typ av argumentation också? Jobbar ni med, eller? Ja, ja. precis. Det, det gör vi. Och det är en del i den uppgiften som leder fram till det. Precis. Spännande, så här använder du lite olika källor också. Filosofiska rummet, lite vittnesskildringar. Jag har försökt att använda de, de digitala källor som finns där ute lite grann. Mm. Så, som är enkla och, och pålitliga. Och jag har sökt mig till um, Sveriges Radio ganska mycket. Då. Um, och där finns ju bland annat Barbro Alvings också berättelse om uh, Aldrig mer Hiroshima, mm. den berömda. Just det. Men att, att blanda, alltså att man, man, man lyssnar och man läser. Ja. Och mm. sen... När man då själv producerar så argumenterar man, mm. eller muntligt, mm. eller skriver. Mm. Så, så får in alla dimensioner i det hela. Har du några tankar där, liksom, kring det här jobba i hela klassen, grupper, par, tänka enskilt? Ja, EPA-upplägget mm. är ju så legio egentligen, eller think pair share kallas det väl för, i um, den här um, tankerutinerna från Project Zero. Då. Um, och där tycker jag det är ganska viktigt att man, man får möjlighet att använda varandra för att omvärdera, för att testa idéer. Det handlar ju liksom om det där att, att själv kanske tänka ut något, sen möta någon annans argumentation, lyssna på den. Och, ja, men nu kanske jag behöver omvärdera. Och, så. och sen så i en större grupp så kan man liksom sen mm. lyfta frågan och, och, och ta fram olika perspektiv. Så och Det är just liksom med, med tanke på att man, man ska få, få, få vrida och vända på något, att få, få ta in, få fundera om och så, Att se komplexiteten i det hela. Och sen våga sig på att dels ta ställning, men att omvärdera den. Mm. Bra, det var den tredje spaningen. Eh, superspännande. Och då ska vi ta den sista och det är väl en av de spaningar som har fått störst genomslag. Ja, Hållande. det är det faktiskt. Den, den fick många läsningar. Fick där. många läsningar ja, <laughs> Jättekul. ska få berätta om den. Forskallarnas parad. Ja, precis. Um, den hade sin upprinnelse i två saker. Dels att jag irriterar mig ganska mycket på studentflak. Jag tycker att de är ganska högljudda och vulgära. Men studenterna... Och det finns också en slags industri kring det här som jag tycker skinnar studenterna ganska hutlöst på pengar och sånt där. Och kan, när vi pratar om att vi ska fostra kritiska... Eller att vi ska skapa en slags kritisk hållning hos eleverna, så tycker jag att de, de snarare visar på, på grupptänk i den här situationen, och väldigt okritisk mm. hållning. Och det där har stört mig. Um, och samtidigt så, så hade jag märkt att många av de, de inlägg som, som fick flest läsningar var sådana som var liksom lite arga. där så tänkte, nu ska jag ranta på här. nu ska jag vara och, riktigt och Säga vad jag tycker. Ja. Ja. Så, och den använde jag sen också lite grann i skolan, att Eleverna fick argumentera tillbaks på retoriken. Bemöta dig helt enkelt? Ja, ja, precis. Så fick jag mina fiskar varma. För du skriver det här inlägget, till... du riktar det till elever? Ja, precis. Det, ja. det, det, det var en skillnad där. Ja. Ja. Ja, Okej, okay, så då fick de bemöta det? Mm. Mm. Ja, och det gjorde de med den äran kan jag säga. Det var faktiskt också, inte bara från min egen skola, utan från Göteborg så kom det ett, ett videoklipp med några killar som började att på latin be mig dra åt helvete. <laughs> de gjorde det med, med en blinkning i och för sig. Mm. Så det var lite spännande. Jag fick skicka återkoppling till deras lärare och tala mm. om att jag tyckte de hade gjort ett mycket bra tal. Mm. Några tips kanske. Ja, just det. Så, Men så det var lite spännande faktiskt att, att, att dels den uppmärksamhet som det ändå fick, det, det var uppe i över 10 000 läsare innan det var färdigt. Och sen att det kunde väcka så starka reaktioner. Och fick ju både medhåll och, och, och mothugg. Mm. Så, så att, ä, studentflaken är, verkar vara något som, som engagerar både elever och andra. Just det. Men kände du, du fick mycket mothugg från elever, kände du också att det fanns elever som, ja ah, vad skönt Robin, jag håller med. Ja, äh, det fanns det absolut. Ja. Det fanns många elever som, som sa ungefär så såhär, ah, jag håller med men ändå. Mm, det är lite kul ändå. Ja. Och så tror jag att vi vuxna ofta kanske gör också. Man borde, jag vet, ja, man, borde, man, borde, man borde inte äta kött men ändå. Mm. På fredag, så, det är så gott. Ja. Precis. Ja. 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 Så. just det. Men, och, eleverna börjar ju planera de här de allting kring studenten väldigt tidigt, mm. eller hur? Mm. Det är liksom... Ja. Och det är ju inte bara studentflaken, det är skivor och annat också. Det är också. Ja, som händer. Ja, Det är en väldigt cynisk industri mm. kring det där. Det man, och jag har sett elever bli ganska illa behandlade mm. trots att de har abonnerat ställen och sådär, dörrvakter. Som, som, alltså, som vuxen skulle man absolut inte liksom ta emot den där behandlingen. Utan mm. att man gått därifrån. Men de behandlas lite grann i de situationerna som boskap tycker jag. Och det tycker jag är tråkigt att se dem bete sig som det också. Så. Mm. Ja. Mm. Jag försöker skämta med de här elever och säga att jag kommer från landsbygden på Hälsingland och det enda som åker flak där det är får, svin och nöt. Men de tyckte inte det var roligt alls. Nej. <laughs> Nej. Eh, vad bra, då har vi pratat lite om fyra eller vi har pratat om fyra spaningar. Vad kommer din nästa spaning att handla om? Ja, just det. Eh, det jag funderar på ganska mycket Just nu är, jag såg att det fanns en fantastisk, det finns fortfarande, en fantastisk serie som heter Lärandets idéhistoria från Utbildningsradion som finns på UR-play. Och när Sigmund Bauman gick bort så gjorde man ett, ett längre eh, avsnitt med honom. Och en av de samhällsutvecklingar som han pratar om är ju naturligtvis molntjänsternas explosion. Och det här med att, att vi använder ofta nu molnet som en slags förlängning av, av våra egna huvuden. Vi är så överväldigade av, av mängden information. att vi, vi klarar inte av att lagra den i hjärnan längre, så vi lagrar information där. Mm. Och sen försöker vi hämta hem. Ett problem med det är att liksom, om man inte har informationen lagrad i hjärnan, så kan man inte mobilisera den när man ska tänka, liksom, i sitt mm. arbetsminne. Man kommer till, utan då måste man gå iväg och försöka hämta in den. Och så. Och det där är ju ett uppmärksammat problem naturligtvis. Um, I den här debatten kring vad man behöver kunna idag. Behöver man kunna någonting när allting finns på internet? Mm. Och, um, här menar väl jag som Bauman och många andra att ja det behöver man. Annars kan man inte tänka kring det om man inte mm. kan det. Um, men när Skolverkets uh, allmänna råd för betygssättning uh, och bedömning nu uppdaterades. Så då innehöll det uh, ett avsnitt som handlar just om det här med, med att Bedömningen görs ju av läraren och det handlar om den formella bedömningen, det handlar om den informella bedömningen också. Det man ser och upptäcker om eleven eh, under lektionstid och så. Och Jag tror att många lärare idag är så överväldigade av mängden elever och relationer som de ska upprätthålla på en vecka att de tvingas att, att lagra ganska mycket information om eleverna, inte i huvudet utan i matriser, i bedömningsmallar i, och så. Och, och vad gör det då med, med vår, alltså, hur vi bemöter individen? Tittar vi verkligen på individen? Är det individen som, som, som vi bedömer? Eller tittar vi på våra sammanställningar som ligger mm. i, i lagrade någon annanstans? Och så, um. Och en intressant fråga som en kollega ställde var just den här, när det gäller den informella bedömningen, det, är det som man liksom upptäcker om eleven varje lektion, eller när den ställer klyftiga frågor, eller kommer med, med liksom subtila analyser och sånt där, det är så lätt att man glömmer bort det. Och ska man skriva ner den då? Många lärare hinner inte det, man har inte tiden att sätta sig ner efter varje lektionstillfälle. Att, liksom, Nej, skriva man ska nästan... rusa iväg till nästa lektion eller möte. Ja, nästa mm. nästa liksom grupp om 30 elever som ja. man ska upprätthålla ja. sina. Men när man kommer till, till slutet på terminen så kan man sitta med två elever och titta på deras resultat. Och man kan känna att trots att de här resultaten på pappret är likvärdiga så kan man ändå tycka att den här eleven Ja, någonting får mig att vilja sätta ett lite högre betyg än för den andra eleven. Och hur vet man då? Mm. att det här är liksom, Har det här sin upprinnelse i någon slags lagrad erfarenhet av, av informell bedömning? som man, liksom, man kommer inte åt den, men den kommer fram som en känsla. Mm. Eller är det någon typ av personkemisk grej, att man kan identifiera sig med mer än den andra. Alltså, ja. hur, hur kan vi idag, eh, när vi är så, eh, många av oss i alla fall, eh, har så många elever och så många relationer att upprätthålla. Hur, hur kan vi eh, använda den informella bedömningen? Är väl liksom just det är frågan. Och det stora problemet är just det här att eh, ja, men när vi inte kan hålla allting i huvudet. Hur ser vi då till att vi gör en, en korrekt, likvärdig och rättssäker bedömning mm. i betygsättning? Vad spännande. Och de, de svaren kommer vi få snart i din blogg. Problemen kommer vi ja. få. <laughs> <laughs> ja. mm. Vad kul. Kommer mm. Det uppenbara svaret är, för mig mm. är och har alltid varit att liksom, relationen mellan lärare och elever är någonting heligt. Mm. Och att vi, vi får inte spänna bågen så hårt. Mm. Därför att det, det blir sämre undervisning för eleverna, det blir minskad trygghet för eleverna. Och det är en oerhört stress för mig och för mina kollegor, det här att veta vad man skulle kunna erbjuda varje individ men inte få möjlighet att göra det. Mm. Den, den etiska stressen. Vad bra, det här inlägget som du planerar att skriva det kommer före jul kanske då? Inför Absolut, Tyg som kommer ske i vissa kurser. Ja. kurser. Toppen! Stort tack Robin Smith för att du kom till Svenskpodden och delade med dig av några av dina spaningar. Hemskt roligt att få komma hit. Du har lyssnat till Svenskpodden, en podcast om svenska ämnet i grundskolan och på gymnasiet med Carl-Johan Markstedt.